kan det inte vara läge lite grann för en sån här lite omorganisering då? För det är väldigt mycket läkare som har vittnat om att egentligen så är det inte pengarna som är problemet för sjukvården. Och det är ju så, om man tittar nu så sjukvården, det, alltså, även om vi skulle ta hela BNP i dagsläget och lägga in det i sjukvården, så skulle det ändå vara ett svart hål. Att man kanske måste börja fundera på och tänka i andra banor. Och att det handlar om organisation. Att man kanske måste börja fundera på hur man organiserar det här. För att det hjälper ju inte att bara höja skatten och sätta in pengar. För att, jag menar, folk får springa fortare i korridoren. Det löser ju inte problemen. Vad säger du om det, Nina? Hallå. Det är precis det där. Man måste ju se verkligheten för vad den är. Och det vi ser, precis som Johnny beskrev, är ju skenande stafettkostnader. Kring 450 miljoner förra året. Och framförallt en personal som inte mår bra, som inte har det bra. Som leder till att fler och fler väljer att sluta. Folk har utbildat sig till sjuksköterskor för att de älskar det yrket och vill jobba där. Men de känner sig tvungna när man inte kan få en kisspaus eller ta lunch. Och det kan jag ha full förståelse för. Men även övrig vårdpersonal känner att det är en väldigt pressad situation. Och det har ju blivit som en nedåtgående spiral där när det slutar ytterligare en, ja, och det måste tas in en stafett. Dels är det de här direkta kostnaderna, mer kostnader för att ha en stafett istället för att ha ett fast personal. Men det handlar ju också om de här extra kostnaderna för att det blir tuffare för den personal som är fast. De måste ta ett extra tungt lass. Och så ska vi inte ha det. Här är det viktigt att inse att vi måste lyssna på professioner, vi måste lyssna på facken, på vårdförbundet, och för att förstå vad är det vi behöver göra för att personalen ska börja må bättre, för att vi ska kunna rekrytera upp, anställa, behålla den personal vi har som har en hög kompetens, för att vi ska kunna öppna vårdplatser och bedriva den vård som vi faktiskt är skyldiga enligt lag att bedriva. Mattias, vad säger du? Jag säger så här. Jag har ju räknat själv. Det kan man ju göra i det här. Man kunde räkna på hur Sollefteå sjukhus gick fram till 2014. För sen ändrade man ekonomisystemet, så gick det inte att se längre. För då har varit alltihop ihopkokat i och med länskliniker och sådär. Men alltså, 2014 var ju Sollefteå sjukhus det enda sjukhus som gick plus. Och sen är det ju så här, va, att de här besparingarna nu som har gjorts under den här perioden, de skulle spara då, så att man skulle skära bort verksamhet, va, där BB var en av de här verksamheterna, så man kom ner i 250 miljoner lägre verksamhetskostnader till i år. Men kostnadsökningarna bara 2016 alena var 300 miljoner. Så man bommade målet redan första året. Och där finns det alltså en film på vår hemsida om det är någon som skulle vilja titta på hur det där gick till. Och sen har vi då det här med stafettkostnaderna. Stafettkostnaderna har alltså gått ifrån, nu pratar vi 2014 till 2017, från 205 miljoner till 444 miljoner. Alltså långt mer än en fördubbling. Och vad ska man då göra i den här situationen? Ja, vi säger att nu är läget så kritiskt. Nu har vi försökt liksom så många år att hitta en väg ut ur den här krisen som vi har i vår sjukvård här i Västernorrland. Nu är det dags att ta riktiga tag. Nu måste vi införa sammanhållna vårdkedjor. Nu måste vi införa sammanhållna vårdområden så att vi får en organisation som fungerar. Tack. Britta, ja, vad säger du? Och det är ju så här att vi har flera statliga utredningar som pekar precis på det här. Vi ska ha sammanhållna vårdkedjor. Och vi ska ha patienten i centrum. Och vi måste organisera verksamheten så att det faktiskt fungerar. Och då är det hemsjukvård, det är primärvård och det är specialistsjukvård tillsammans som ska ordna det. Och hur vi i landstinget, i regionen, ska organisera det, det återstår att se. För länsklinikerna, det är en form. Och den tidigare, att det var egna sjukhus, det var en annan som ändå inte gick över alla de här gränserna. Så vi måste titta över hur organiserar vi den formen. Och det finns ju en handlingsplan nu, om efter utredningen om länsklinikerna så har det kommit en handlingsplan som säger att man måste titta på den här typen av patienter som inte platsar vare sig i kirurgi eller ortopedi. De måste ha en form för det. Och det är jätteviktigt. Och det vill vi driva. Absolut. Och det viktigaste här, precis som ni säger, det är personalen.
Utan fast personal så har vi ingen chans. Och det här, ja, min uppfattning är att vi delar problemet med hela Sverige, ja, men vi har också omorganiserat utifrån en slags nationell standard som vi kan se nu kanske inte var så bra. Och de här utredningarna, de säger det. De säger att vi behöver titta på det här på ett annat sätt. Och där, det är den utvecklingen som jag också tänker att vi säger ganska, ska vi vara överens om något, så tror jag att det är det vi är. Över partigränserna. Vi måste komma dit. Vi måste se till att alla har en trygg och säker vård. Men vi måste också ha den akuta vården som gör att man vet, händer något, då ska jag ha nära till sjukhuset, till akutvården. Det har jag förstått att det är ungefär 100 patienter i månaden som kommer och behöver hjälp här som inte kan få det. Och en del av dem, jag vet inte hur många, måste ju ta och åka ambulans då till Sundsvall eller till Örnsköldsvik. Och de där transportkostnaderna är ganska höga, 24 000 till Sundsvall tror jag det var, och lite mindre till Örnsköldsvik. Alltså, det måste ju också vara, det måste ju bli väldigt dyrt i längden och oekonomiskt och miljömässigt dumt. Ja, men fel för patienterna. Alltså, ja. Det har vi ju sett att det är många patienter som verkligen inte behöver. Man kommer till Övik eller Sundsvall och i stort sett får vända. Mm. Och det är inte bra, alltså, att uppta ambulanstransporter, att uppta patienternas hälsa på det sättet. Och det är därför det är så viktigt att utöka med några vårdplatser till och få se till att vi säger att vi, och det avlastar också de andra sjukhusen. Mm. Det är precis det jag gör. Vi måste se att vi har tre sjukhus och vi behöver hjälpas åt för att få lösa de här problemen. Mm. Glenn, vad säger du? Ja, men Nu hörs det. Ja, det hörs. Mm. Det är egentligen två logiker. Det ena, vi pratar om sammanhållna vårdkedjor och det är viktigt. Men om vi pratar om vad det egentligen är, så är det ju att vi ska samla upp specialitet runt patienten och där ska kommunen finnas med också. Den andra logiken som man har försökt att genomföra med de här länsklinikerna, det är ju att de verksamheter som landstinget själv har, regionen själv har, ska vara med samma kvalitet, vi ska ha en gemensam vårdkö så att man effektiviserar landstinget eller regionens egen verksamhet. De här två logikerna ska man ju försöka hålla kvar. Därför att slå sönder länsklinikerna helt och hållet, det tror inte vi på. Men däremot, som flera stycken är inne, vi behöver förbättra. Man behöver reformera så att man också får till det lokala ledarskapet och också lokala samordningen. Men att så säga att vi ska införa precis en modell, för den brukar också nämnas, precis en modell, Norrtäljemodellen. Ja, det är ju inte säkert att alla kommuner vill ha just den modellen. Men en modell som vi utvecklar samarbete med kommunerna, det är fullständigt självklart att vi måste jobba med. Skulle du kunna precisera det lite grann vad du tänker? Liksom för att om man tänker nu så alltså, det var ju på gång ändå att ni skulle införa den här Norrtäljemodellen. Men det hände någonting där. Jag vet inte hur många av dem som står på scen här som faktiskt har varit med och praktiskt sett till att man har samarbete mellan kommun och landsting. Men när landstinget, dåvarande landstinget, skulle spara 100 miljoner i Örnsköldsvik, då såg jag som vice ordförande i kommunstyrelsen och dåvarande landstingsstyrelseordförande Eva Söderberg till att vi inrättar mellanvårdsenhet. Mm. Primärvården, kommunen och slutenvården, för att inte de mest sjuka äldre skulle fara illa, hamna mellan stolarna. Mm. Att se till, och det är det jag menar, det är det man gör då. Man ser till att man praktiskt samarbetar runt patienten. Mm. Och man sluter någon form av överenskommelse kring hur man ska fördela ansvar och arbete. Mm. Det behöver inte vara just den där Norrtäljemodellen, tänker jag. Nej, men du, de här länsklinikerna, alltså, det kostar ju väldigt mycket. Det är ganska många chefer och underchefer. Och det är ganska stora kostnader som de drar med sig för landstinget rent administrativt. Men vi ska ju inte ha chefer som liksom inte gör nytta. Gör de nytta då? Ja, men det tar jag för givet att när man liksom har en organisation så ser man till att man har ett ledarskap. Annars då måste man förändra det ledarskapet. Och det tror jag vi är ganska överens om, att det lokala ledarskapet, det kom för långt bort med länsklinikerna. Ja, ja. Så det måste... Är ni överens om att det lokala ledarskapet kom? Upp med en hand alla som är överens om det. Då vet vi det, eller hur? Ja. Ja, nu är det många som vill vifta, men nu är det Mats först. Det är ju uppenbart att det är ekonomin som är det stora problemet i Region Västernorrland. Och det har det varit ganska länge.
Och trots att nu majoriteten här har höjt skatten och vidtagit en massa åtgärder, så har man ju inte lyckats komma till rätta med underskotten. Och framtiden ser ju ganska dyster ut, om man ska vara riktigt ärlig. Det är svårt att få koll på kostnadsökningarna. Och hyrpersonalen kostar alltså jättemycket pengar. Nu pågår ju ett projekt här genom SKL, ett 60-punktsprogram för att man nationellt ska komma till rätta med det här hyrpersonalproblemet. Och det är ju som alla har sagt, skulle vi få ner kostnaderna med 200 miljoner eller skulle vi kunna halvera kostnaderna, så skulle det göra väldigt, väldigt mycket för budgeten. Vi anser liksom Kristdemokraterna här att staten måste ta ett större ansvar. Vi tror att det är vägen för en jämlik vård. Det är att staten tar ett större ansvar för styrning och finansiering utav vården. Och vi tror inte att landstingen längre förmår att driva vården i den klass och den nivå som behövs, som det ser ut idag. Så därför är vårt bud att det ska till mera statlig styrning. Sen när det gäller det här problemet med hyrpersonal och fast personal och så vidare. Region Västernorrland har ju väldigt svårt att rekrytera personal och väldigt svårt att behålla personal. Och det är klart att det finns en massa saker som måste till för att vi ska bli en så god arbetsgivare så att man vill hit och bli fast anställd och inte hit och jobba som hyrläkare eller hyrsköterska eller någonting annat. Det är ju arbetsmiljön och det är ju vårdyrkets status, kompetenslyft, yrkeslegitimation, speciell vårdservicepersonal som kan då avlasta vårdgivande personal och så vidare. Rätt till heltid eller deltid. Och inga delade turer. Det finns kanske inte i landstinget, men det finns definitivt i kommunerna. Och samverkan mellan alla vårdaktörer. Där tror vi att det rinner iväg många, många, många miljoner och orsakar mycket lidande för de patienter som behöver, som ingår i de här vårdkedjorna som vi pratar om. Det är samverkan alltså, på ren svenska. Och det brister i samverkan och det orsakar lidande för många patienter som skjutsas fram och tillbaka mellan hem och akutmottagning. Så där vill vi också förbättra givetvis. Du vill alltså egentligen avskaffa landstingen eller regionen, alltså när det gäller sjukvården då, i den form som det är nu. Fattar det rätt då? På sikt så vill vi att staten ska ta ett mycket större ansvar för hälso- och sjukvården. Då. Johnny, vad heter det? Inom Centern är ni ju för väldigt mycket för decentralisering. Vad säger du om hela den här organisationen? Ja, jag säger ju att först och främst så det vi ska med oss, det är ju att vi sätter patienten i centrum och att det är patientsäkert det vi gör. Sen tror inte jag alls på att ett förstatligande av sjukvårdsansvaret. Om vi ifrågasätter centraliseringar i form av länsklinikorganisationer, då kan vi ju fundera vart det tar vägen om vi centraliserar till den nationella nivån. Sen är det naturligtvis viktigt att det finns jämförbara villkor och att man jobbar med nationell samverkan på samma sätt som vi ska samverka mellan våra tre sjukhus i länet, att vi ska ha en utvecklad samverkan med våra kommuner och inte minst att vi också ska utveckla samverkan med Norrlands universitetssjukhus i Umeå. För det är helt avgörande för kompetensförsörjningen för sjukvården i Norrland. Inte minst den decentraliserade läkarutbildningen. Kom ihåg det, då är vi tillbaka i. Ska vi kunna rekrytera, ska vi ha ett lokalt och ett nära ledarskap och vi ska se till att det finns utbildad personal på plats, möjlighet att utbilda ST och återläkare och så vidare vid våra sjukhus. Annars så sitter vi fast i stafettfällan och vi kommer inte ur den. Vi ska jobba nationellt med stafettkostnaderna, men vi måste också jobba konkret, lokalt och regionalt. Tycker du den här länsklinikorganisationen fungerar bra? Nej. Då är det Ingeborg. Ja, äntligen. Jag har viftat, jag har så mycket att säga. Så, ja. Oj. Men om jag börjar då. Jag delar ju det här uppfattningen om att vi måste satsa på personalen. Det är ju jätteviktigt. Om vi inte har personal som trivs på jobbet, ja, då får vi inte heller en bra vård. Självklart. Och då måste det också löna sig att utbilda sig inom vården. Det måste löna sig att utbilda sig också till specialistsjuksköterska. Att ta hand om, jobba på akutet och ta hand om de mest svårast sjukaste människor när man håller liv och död i sina händer. Det måste löna sig. Annars så
så flyttar man, då är man inte kvar längre. Det här är jätteviktigt. Sen tror inte jag att vi behöver fler chefer i det här landstinget, utan snarare så behöver vi ge våra chefer mandat att vara chefer. Det är alldeles för mycket open space när det gäller då man trycker ner ledarskapet istället för att ta tillvara vår kompetens som finns ute på golvet, det hos alla som arbetar, och att deras kreativitet och så hur de vill utveckla vården och verksamheten måste tas tillvara. Och det tycker jag vi saknar i vårt landsting. Mer sånt. Jag har så mycket att säga. Och sen tycker jag också att vi pratar om även transporterna har blivit enormt mycket dyrare. Ja. Och det beror ju också på att det inte finns personal. När man får stänga vårdplatser. Vi har många äldre som transporteras runt omkring i hela länet för att hitta vårdplatser. Det här är bara helt sanslöst att vi ska ha äldre i en ambulans och bland till och med i en taxi mellan våra sjukhus. Så här får vi bara inte ha det. Och här tror jag att vi måste jobba ännu mer med äldre team och ta vara på den nya tekniken. Samarbete mellan primärvård, hemsjukvård och slutenvård. Det är A och O för vi ska lyckas ha den bästa vården för våra äldre. För äldre ska inte flyttas i onödan. Då blir de alldeles förvirrade när de kommer till sjukhuset och vet inte var de har ont någonstans. De ska få sin vård så nära som möjligt och gärna hemma om det går. Då kan man komma med plattan och tala om för dem. Här kan du få prata med din doktor från sjuksängen. Jag hörde att det var lite dåligt skick på ambulanserna också. De riskerade att vika med jämna mellanrum för de hade blivit lite för tunga och för mycket. Lena! Att säga att länskliniken fungerar, det är ju inte alls sant. Vi tar exempel hur patienter skickas runt. Man kommer till akutmottagningen här i Sollefteå. Man har någon diagnos, man kan ha en cancer, man kan ha vad som helst. En läkare tittar på en och ser så här, du måste bli inlagd. Då skjutsas man till Sundsvall för det mesta. Och på ett eller annat sätt. Du kommer dit, du får ta en kölapp igen på akutmottagningen och vänta. Och en ny läkare ska titta på dig och sätta antagligen samma diagnos. För att du ska läggas in. Det är inte så att läkaren här kan göra en inskrivning direkt så du åker direkt till vårdavdelningen. Så fungerar det, eller rättare sagt så fungerar det inte, för det fungerar ju inte när det är så. Sen vill jag säga någonting om sammanhållna vårdkedjor. Ja, sammanhållna vårdkedjor är bra, men inte 1000-modellen. I Norrtälje så har man ett kommunalförbund. Här sitter 26 politiker i nämnden för kommunalförbundet. 12 ersättare och 12 ordinarie och 11 ersättare. Är det det vi vill ha? Massa politiker igen som ska sitta på möten? Nej, då är det nog bättre att vi har avtal, skriver avtal istället. För jag är emot att vi ska inte ha massa, som Beatrice Ask brukar säga, massa massarinmöten. För det är ju vad det blir när du ska ha så här mycket politiker igen i samordningsförbund. Så glöm Norrtäljemodellen. Jag har varit där och pratat med Peter Graf och han säger så, var lite försiktig med det här. Idén är jättebra, den finns ju på många ställen, det är klart. Det finns jättebra, man jobbar jättebra på akutmottagningarna på en del sjukhus i Västra Götaland där man har någonting som kallas omsorgskoordinatorer. Så när det kommer en äldre multisjuk människa in, då tittar man på, man gör en snabb bedömning och så tittar man på den äldres behov och ser, behöver du verkligen bli inlagd? Kan vi göra något mer i hemmet? Kan vi göra något mer annanstans? Och då kan den patienten få ligga kvar där 23 timmar utan att bli inskriven på en vårdavdelning. För att skrivas in på en vårdavdelning, det är mycket byråkrati och tar väldigt mycket tid för sjuksköterskor. Så det är sånt här vi ska titta på istället. Det här är jätteintressant. Jag var på Östra sjukhuset och jag bara kände så, men varför gör vi inte så här? Men lite konkreta idéer på hur den här vårdkedjan ska fungera då? Hur får man bättre inflytande lokalt? Mattias? Ja, jag måste bara få kommentera lite grann av allt som flyger omkring här. Jag menar, Socialdemokraterna, de vill ha länskliniker och sammanhållna vårdkedjor. SD tycker det är en dyster framtid. Centern anser att om man skulle ta bort landstinget så centraliserar man till statlig nivå. Det är någonting som jag verkligen håller med om faktiskt. Och Lena här beskrev ju ur patientens perspektiv ganska bra tycker jag hur det blir. Men den här kommunalförbundet skulle jag vilja kommentera. Det är ju så att det är 12 ordinarie politiker som sitter där och det är 6 från kommun och 6 från landstinget. Bara så att vi får något perspektiv på det.
Jo, jag tänkte säga så här. Hur många här inne är det som egentligen vet vad sammanhållet vårdområde eller en sammanhållen vårdkedja egentligen är för någonting som vi står och surrar om här uppe? Hand upp. Ja, men det finns ju några som verkar vara lite osäker. Men jag ska försöka beskriva det här. Va? Dagens vård, den består av ett oräkneligt antal vårdinrättningar som inte hänger ihop. Vi har vårdcentralen, en enhet, specialistvården, det vill säga sjukhusen, nästa. Och sjukhusen är dessutom uppdelade i 19 länskliniker. Sen har vi äldreboenden, vi har kommunala hemtjänsten på det. Och alltså det är väldigt lätt att patienter tappas bort i det här. Och vem har då liksom ansvaret? Varför ska man åka som en jojo fram och tillbaka i organisationen när man behöver hjälp? Va? Alltså ett sammanhållet vårdområde, det har ju istället patienten i centrum. Och alla de här vårdinrättningarna som jag räknade upp här uppe, och inte bara de utan all vård då i det här sammanhållna vårdområdet, det ska samarbeta. Och man får en gemensam ledning och en gemensam ekonomi. Och man har ansvar för alla de här vårdens delar samtidigt. Hela den här organisationen då kan då enkelt kontakta patienten och patienten kan enkelt kontakta organisationen. Och idealt så skulle det vara en särskild patientansvarig då för dig som patient. Ja, den ansvariga, eller i alla fall organisationen och patienten, ska hela tiden veta var man är, vart man ska och varför. Och i den här modellen så tjänar ingen vårdinrättning på att hjälpa över en patient till någon annan del av systemet. För alla har ju ett gemensamt ansvar och samma kassa. Och istället så tjänar ju alla då på att se till att du som patient blir så bra som möjligt, så snabbt som möjligt. Alltså ett sammanhållet vårdområde, det är faktiskt gjort runt patienten. Och det är framtidens vård. Och så vill jag säga att sammanhållen vårdkedja och sammanhållen vårdområde, det blir så här, ja, lite konstigt, vad är det för någonting? Och det är så här, sammanhållen vårdkedja, vad det är när till exempel då primärvården hänger ihop med specialistvården. Men ett sammanhållet vårdområde, det är mer en kommunyta som man har skapat det här på. Och det skulle då till exempel kunna vara tre sådana områden här i Västernorrland. Och det är framtidens vård. Och skulle vi skaffa det här, då skulle vi gå från att vara en ganska ointressant del av landet till att bli högintressant. Vilket jag tror skulle kunna stoppa mycket av de stafettläkarkostnader eller stafettpersonalkostnader som vi har om vi blir attraktiva. Tack. Ja. Ja, jag tror nästan att ni skulle kunna få ett Nobelpris. För med tanke på att sjukvården idag, den är ju organiserad efter kroppsdelar. Har ni tänkt på det? Ja, för att det är ju den här stuprörsorganisationen. Och att börja se den enskilda människan, det är faktiskt inte så lätt. Alltså. Vad säger du om det, Mona? Ja, absolut. Vänta, du har ingen mick. Ja, absolut. Och när man tittar på, om jag går tillbaka till hur ser akutuppdraget ut för vårt län. Vår senaste målbild som vi tog slutet på år 16 och början 17, så fanns inte akutuppdraget för vårt län med i den målbilden. Det ska vi ha klart för oss. Den finns inte med. Och därför sitter vi här nu. Och det är ju bedrövligt att det är så, men Kristdemokraterna tog inte den här målbilden på just utav att akutuppdraget fanns inte med i hela, för hela länet. Mm. Men vi ser ju att vi måste ju göra en omorganisation, vi måste ju förstärka primärvården. Vi har för lite primärvård. Så är det, hela så landet har för lite primärvård. Ja, ja. Och detta gör ju att för många personer, man söker sig till akuten istället för vårdcentralerna. Och trots att de inte behöver sjukhusvård. Och vi ser ett behov av nationell definition av primärvårdens uppdrag. En fast läkarkontakt möjliggör en patientcentrerad vård med ökad trygghet och förbättrad kontinuitet. Något som är viktigt inte minst för patienterna med kroniska sjukdomar. För vårdcentralerna har ju cirka 80% som har patienter med kroniska sjukdomar. Och det här behövs nära vård. Ja, nu är det Britta och sen är det Johnny och Mats och
Ingeborg, du, det är många, och Glenn, Rita först. Ja. Återigen så är vi väldigt överens, sammanhållna vårdkedjor, satsning på primärvården och att primärvården är den som har ansvaret för de sammanhållna vårdkedjorna för att se till att det verkligen blir den tyngd på primärvården som behöver vara. Och samtidigt så behöver vi ha den här specialistfunktionerna som faktiskt opererar höfter och knän och allt det. Och hur den ska organiseras, det är som en annan del. Men den viktigaste delen, det är de sammanhållna vårdkedjorna och primärvården. Och vi vill ha alla de som vill ha en fast vårdkontakt ska ha det. För det är otroligt viktigt. Vi sparar så mycket pengar på en fast vårdkontakt. Men då måste vi också ha personal som kan se till att vi servar den patienten med det. Och alla vill inte ha en fast vårdkontakt, men det ska finnas. Det är din lösning på det lokala, alltså att man ska få den här hela vårdkedjan. Ja, för då blir man skapar en trygghet och man skapar en säkerhet runt patienten. Och då kan vi utveckla de digitala delarna mycket mer. För då kan man känna sig lugn. Om man har en distriktssjuksköterska hemma hos sig så kan faktiskt den personen plocka upp sin platta och prata med läkaren tillsammans med patienten. Det finns stora utvecklingsmöjligheter där. Mm. John och sen Mats. Ja, Mats, förlåt. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte anknyta det Mattias tog upp här med vad vården egentligen består av. Hur många aktörer är det som är inblandade i vården? Och det är alldeles klart att om vi kunde ordna samverkan, vilket jag nämnde förut, det är nyckeln till det här då. Sen om Mattias lösning är den bästa eller den rätta, det är inte jag man att svara på. Men om vi kan förbättra samverkan och om det skulle kunna ske misstagsfritt och alldeles felfritt, så då blev det nog Nobelpris för det. Men låt mig dra ett varv till på den statliga styrningen. Vi föreslår kötiden ska vara 30 dagar och för allvarliga sjukdomar så ska det vara 14 dagar. Och det är ju väldigt ambitiöst med tanke på att den är 90 dagar idag. Själv har jag stått i operationskö i 6 månader, men det går ingen nöd på mig, va? Men vi föreslår därför ett nationellt köregister så att den som ska göra ett ingrepp ska få reda på här hur lång är kötiden här och hur lång är kötiden på andra ställen. Och ska då själv kunna välja om man vill operera sig till exempel någon annanstans där kötiden är kortare. Det är en av de nationella eller statliga styrningsfunktioner som vi vill inrätta. Mm. Johnny? Nej, men om utgångspunkten är att vi ska sätta patienten i centrum, då måste vi också acceptera att saker och ting behöver inte se likadant ut överallt. Oavsett om vi pratar om hur vi organiserar våra sjukhus i länet, eller för den delen hur vi organiserar samarbetet med kommunerna och inte minst inom primärvården. Och här är ju ett annat av Region Västernorrlands stora bekymmer, att vi inte avsätter tillräckligt mycket resurser till primärvården i länet. I jämför med de övriga skogslänen så satsar vi ungefär 200 miljoner för lite per år till våra hälsocentraler och vårdcentraler i Västernorrland. Och det är ju primärvården som ska vara den här första kontakten in i vården och ta hand om merparten av de behov som vi har. Det var ju lite grann samma problematik i Norge. Men där har man ju kommit till rätta med det genom att verkligen öppna upp för olika alternativ. Det behöver inte se likadant ut. Man jobbar med att organisationen behöver inte vara statisk utan den kan vara förändlig. Och att läkare, sjuksköterskor och andra personalgrupper får en stor frihet. Mm. Kan du tänka dig att alla får en egen vårdkontakt också? Att liksom, vad är det du vill göra? Ja, absolut. Jag tycker att en fast vårdkontakt och en fast läkare, det är dit vi vill komma. Okay. Nu, vänstern. Det är sorry. Nina. Ja. Ja, nu har jag fått vänta länge. Nu har jag alldeles för många saker som jag vill ta upp. Men jag börjar väl någonstans. Jag är ju glad att vi alla konstaterar att det behövs personalsatsningar och att vi behöver framförallt ha fast personal. Men det betyder också att vi alla måste fundera över vad är det verkligen som behövs för att vi ska kunna rekrytera personal. Och jag tror ju på det här med att ta bort länsklinikerna och ha lokala ledningar, så ha ett nära ledarskap. Det är jätteviktigt för att personalens åsikter och idéer kring verksamheterna ska kunna plockas upp av cheferna. Och jag tror också på sammanhållna vårdområden. Men det är ju också så att i dagsläget så har vi ju en åldrande befolkning och det har kommit prognoser från SKL kring att
det skulle behövas mellan 30 och 50 miljarder kronor i hela kommunala sektorn i Sverige, alltså både landsting och kommuner. Så det är så att det är ju, och det är för att vi ska kunna behålla och ha samma personaltäthet som vi har idag när behovet ökar helt enkelt. Mm. Så att vi i Vänsterpartiet nationellt, vi arbetar ju för att det ska tas, att den statliga skatten ska göra att det tas ut större skatter från de som har mer pengar, och att vi får mer genom de statliga utjämningssystemen. För det är viktigt att komma ihåg att om vi ska göra de här satsningarna på personalen och göra så att vi kan behålla och rekrytera och ha en god vård, behövs det pengar till det också. Mm. Jag har fått en fråga från publiken också till Glenn. Alltså, du pratar om att man ska behålla länsindelningen, alltså länscheferna. Ja, länsklinikerna och cheferna där. Och sen vill du också tillsätta kanske lokala chefer. Behöver vi så mycket chefer? Ja, men, vi behöver inte mer chefer än att vi får till ett bra ledarskap. Nej. Men det utvärderingen ändå visar, den utvärdering som har gjorts av länsklinikerna, den pekar ju på att det behövs ett starkt lokalt ledarskap. Ja. Exakt då hur man då ska utforma det i förhållande till, för det säger också, den säger också att länskliniker är troligtvis det rimligaste sättet att organisera på. Och då innebär ju det i min värld att då behöver vi på något vis komplettera länskliniker, det här med gemensamma vårdköer, ha gemensamma liksom patientsäkerhets- och patientkvalitetsarbete som går över hela regionen med ett lokalt ledarskap. Exakt hur det ska se ut, det har vi inte gått igenom. Men eftersom utvärderingen säger det, då tror jag att det är rimligt att det behövs. Kan det vara en idé att man tittar på de här ledarna eller cheferna som sitter på länskliniken och putsar ut dem över länet? Kan mycket väl. De hamnar på... Kan mycket väl vara så, men det vi också ser, och jag får ta del av, det är ju att en del länskliniker fungerar väldigt väl och kommer liksom på plats. Och en del fungerar inte alls så väl. Och det är klart att då ser vi att det är olika skeden. Det kanske är så att vissa specialiteter inte ska vara länskliniker riktigt på samma sätt. Mm. Jag tror att det behöver reformeras. Jag tror man behöver liksom titta på det här och vrida i det här. Men att slänga ut allting i en ny omorganisation. Det tror du inte på? Nej, jag tror inte vi ska utsätta personalen för det. Och dessutom säger utvärderingen att det är nog det rimligaste sättet att organisera på. Men kan du tänka dig att sätta en chef i Sollefteå? Ja, och vem skulle det? Vad skulle det vara för någon? Ja, nu är det så här att vi politiker, åtminstone när det gäller kommunstyrelserna, brukar det vara kommundirektörer, brukar vara landstings- och regiondirektörer. Ja. Chefer förutom det brukar anställas av förvaltning. Ja, förvaltning. Men du kan tänka dig alltså lokala chefer här i Sollefteå. Och ja, Örnsköldsvik också då förstås. Ja, men det är precis det. För att få till den här samordningen. Därför att det vi ser, jag pratar om två olika logiker. Om vi nu kommer att ha kvar länskliniker så är det ju så att på sjukhuset i Sollefteå eller i Örnsköldsvik eller i Sundsvall så sitter en patient, ofta en gammal, skör, multisjuk äldre som behöver hjälp av inte bara en av länsklinikerna utan av flera. Vi måste se till att det här samlas runt patienten, och dessutom så kommer kommunen in och stökar till det också med sin verksamhet. Och för att få till det här, nu kallas det vårdområde eller vårdkedja. Jag har erfarenhet av att jobba med samverkan på plats mellan region och kommun. Det kan göras på olika sätt, men det är jätteviktigt att vi får till det.